Sedan i måndags måste alla som reser från Danmark till Sverige visa ID-kort eller pass. Det har den svenska regeringen bestämt. På så sätt ska det bli svårare för människor på flykt att komma till Sverige. Igår, måndag, sade den danska statsministern Lars Løkke Rasmussen att Danmark också ska börja kontrollera människor som vill komma till Danmark. Kontrollerna av ID-kort och pass ska göras vid gränsen till Tyskland. Kontrollerna började redan igår. De ska pågå i 10 dagar. De flyktingar som inte vill stanna i Danmark för att söka asyl får inte komma in i landet. Danmark hoppas att det här ska stoppa människor på flykt att fortsätta vidare till Sverige. Vi vill inte se flyktingar vandra på våra motorvägar igen, sade Lars Løkke Rasmussen. Det är inte bestämt ännu om kontrollerna ska fortsätta efter de första 10 dagarna. Tysklands regering tycker att ID-kontrollerna är fel. De flesta länder i EU har tidigare lovat varandra att människor ska få resa fritt mellan länderna. Nu säger Tyskland att Sveriges och Danmarks kontroller förstör den politik som länderna kommit överens om.